Coronapandemin gör det smärtsamt tydligt att de som har det tuffast med ekonomi, jobb och bostad också har haft sämst förutsättningar att skydda sig från smittan, få vård, behålla jobbet och faktiskt även överleva. Att ojämlikheten ökar i Sverige, det är inget nytt. Det har vi sett sedan 80-talet. Ändå pratar väldigt få om klass idag. Men kanske är det där på väg att ändras nu. Det finns exempel inom den samtida litteraturen som skildrar livet med pandemin. Och det visar på ett klassamhälle som många inte längre trodde fanns. Bildningsbaren, Malmö universitets populärvetenskapliga samtal, bjuder idag in till en diskussion om just detta. Om hälsa, klass och pandemi. Och jag vill börja med att säga varmt välkommen till våra gäster som alla fyra idag är forskare vid Malmö universitet. Jag säger först välkommen till Tapio Salonen, professor i socialt arbete. Tack. Margareta Remgård, docent i vårdvetenskap. Magnus Nilsson, professor i litteraturvetenskap. Och Gunilla Klingberg, professor i barn- och ungdomstandvård. Varmt välkomna. Corona är inget jämlikt virus, skrev du, Tapio, och din kollega Martin Grander i en artikel. Vad menar du då? Alla kriser har ju sina förlopp. De brukar alltid drabba de mest utsatta i samhället. Men coronapandemin är speciell så att det understryker hemmets betydelse. Och där ser man stora skillnader som vi kan återkomma i samtalet. Precis, vi ska borra i de olika delarna här under samtalets gång. Men jag tänkte att vi skulle börja med att göra en liten historisk tillbakablick för att sätta det här i en kontext. Mm. Och klassklyftorna har ju ökat kraftigt sedan 80-talet. Vad har hänt? Man kan säga efterkrigstiden i Sverige liknar mönstret i västvärlden i stort. Skillnaderna minskade under en lång följd av år fram till oljekrisen och början av 80-talet. Det som är speciellt med Sverige är ju att vi var världens jämlikaste land 1980. Men tillsammans med några andra länder så har inkomstskillnaden ökat allra mest i Sverige. Så vi går från att vara väldigt jämlika till att vara ett slags mediokert västvärldsland i det avseendet. Och skillnaderna i framförallt i inkomster, de har slagit igenom oavsett konjunktur och oavsett vilka politiska majoriteter vi har haft. Det är något mer underliggande samhällsförändring som har slagit igenom. Och det är en ganska radikal förändring. Det är en väldigt stor dramatisk förändring och som man måste förstå mer generationsspecifikt. Där uppväxtvillkor och livets betingelser kommer att sorteras på ett helt annat sätt för de olika generationerna. Mm. Men Magnus Nilsson, som forskare, du har ägnat dig särskilt åt arbetarlitteratur, så har du också sett det här som Tapio pratar om, att klyftorna ökar, men hur medvetna är vi om det egentligen? Du har sagt att klassfrågorna är stora i litteraturen, men frånvarande i den politiska debatten. Ja, så är det. När man pratar om sånt som tidsanda och debattklimat så måste man komma ihåg att det inte är likadant i alla delar av samhället. Och i min forskning har jag sett att i litteraturen så har man ofta haft ett större fokus på klassfrågor än vad man har haft i exempelvis politiken. Som exempel kan man ta 1940- och 50-talet. Då fanns det stora välfärdssatsningar och politikerna menade att det här med klass har vi nog löst. Men då visade arbetarförfattare som Folke Fridell och Kurt Salomonsson att det också i den svenska välfärdsstaten, i folkhemmet, fanns stora klassklyftor. Samma sak hände kring 1970. När författare belyste villkoren i gruvor och fabriker som man inte pratar så mycket om i politiken. Och så tycker jag att det har varit nu också de senaste 10-15 åren. Vi har inte pratat väldigt mycket om klass, utan de här stora klyftorna som Tapio berättade om, de har uppmärksammats framförallt av konstnärer och allra mest av författare. Varför är diskussionen så osynlig då i politiken? Ja, det är ju så att det pratas om sånt som upplevs som viktigt. Och klassfrågorna har inte upplevts som viktiga. Man har prioriterat andra saker än till exempel att utjämna skillnader mellan olika familjer och medborgare. Så den politiska dagordningen, där har andra saker stått starkt. Mm. Tidigare så har det då funnits rörelser som har uppfattat sig själv som klassrörelser.
och som har hjälpt till att sätta de här frågorna på dagordningen. Till exempel gruvarbetarstrejken slutet på 60-talet. De som arbetade där, de sa att vi har gemensamma villkor på grund av den position vi har i vårt arbete och i samhället. Och vi ställer genom fackföreningar och genom våra politiska organisationer krav på att de här skillnaderna ska jämnas ut. Då hamnade klassfrågorna på dagordningen med hjälp av författarna som skrev om det, men också de arbetare som upplevde sig förfördelade, som artikulerade det här i termer av klass. Vi ska återkomma till och fördjupa det ytterligare lite, men jag skulle vilja höra mer, för det oftast upplever man det lite känsligt att prata om klass. Och vi fick en fråga inför det här samtalet, att kan ni verkligen, som till synes verkar tillhöra en vit medelklass, verkligen prata om klass? Vad svarar ni på det? Ja, det är naturligtvis viktigt att människor kommer till tals också inom forskningen. Och vi har ju jobbat en del med sådana projekt också där medborgare tillsammans med oss jobbar i forskningsprojekt och för sådana här frågor. Så det är väl lite både och, men jag tycker absolut att det ligger någonting i att man måste släppa in också civilsamhället mera. Mm. I den här debatten. Tapio, hur svarar du på den frågan? Ja, själv är jag ju första generations invandrare, arbetarklass av mina föräldrar. Pappa fräsare, mamma sömmerska. Mm. Vad mer ska jag säga? Men är bakgrunden viktig för att kunna förstå villkoren? Bakgrunden är absolut viktig. I forskningen är bakgrunden viktig, för det handlar om drivkrafter och personliga motiv till varför vi forskar. Det är inte en slump att jag är välfärdsforskare. Mm. Ja, just det. Men jag måste också fråga, är det rätt då att bara prata klass? Nu har vi valt det här temat för den här diskussionen, men jag menar genus, nationalitet, ålder, det är väl minst lika viktigt att synliggöra det? Ja, alltså är det. Samhället är komplext och vi måste in många parametrar om man ska försöka förstå det. Men nu är det så att just klass har det pratats ovanligt lite om, både i politiken men också i forskningen. Om man tittar på mitt ämne litteraturvetenskapen så vill jag hävda att det finns några gånger 100 fler forskningsprojekt som handlar om exempelvis genus i litteraturen eller ras och etnicitet i litteraturen än vad som handlar om klass. Och jag tror att det hänger samman med det som Tapio pratar om, varifrån kommer forskarna? Det är inte så många forskare som har en bakgrund med folkrörelseanknytning och kontakt med fackföreningar och så vidare. Därför har de här frågorna blivit lite styvmoderligt behandlade. Jag tror också att vi har fått en teoriimport, ett mode från USA, där klassfrågorna inte står särskilt högt i kurs, utan andra frågor är viktigare. Och slutligen så tror jag att det är ansett lite intressant att när man pratar om klass så efterfrågar man alltid de andra komponenterna. Men om vi pratar om andra saker som också är viktiga, generationer, funktionsvariationer och så vidare, så är det ingen som säger, men var är klassperspektivet? Mm. Tapio, du ville fylla på här. Ja, nej, Magnus har ju alldeles rätt att klass har kommit lite grann i skymundan, och det har det gjort av dess värdering som jag själv. Vi har levt i en era av framförallt marknadsinriktningen, och då har klassperspektivet tryckts under. Men det är också så att samhället är en snabb förändring, så att klasserna idag är inte samma som klasserna var för 50 eller 100 år sedan. Vi har stora grupper som befinner sig i tryck emellan de traditionella klassbegreppen, och framförallt många av de utbildningar som till exempel vi har på Malmö universitet, välfärdsprofessioner, sjuksköterskor, socialarbetare och så vidare. Där finns ju så här dubbelt tryck mellan dem, för att de befinner sig ju i en klassposition emellan. De har mycket som förenar med de människor som man jobbar med, samtidigt så är de då uppdragstagare och i förhållande till de som bestämmer. Är det inte också så att vi lever liksom i en individualistisk tid där individen är stark men kollektivet kanske inte riktigt lika stark? Vad får det för betydelse, Magnus, om man inte känner att man tillhör någon speciell klass? Jag tror att vi kommer ihåg att klass är ett begrepp som har två dimensioner. Dels är det ett verktyg för att förstå verkligheten, ett analytiskt begrepp som beskriver vissa förhållanden i samhället. Men det är också någonting kring vilket människor har mobiliserats politiskt, kring vilket rörelse har bildats. Och jag tror att för att förstå samhället så kan vi göra mycket med begreppet klass. Men för att komma till rätta med de orättvisor vi identifierar så behöver man också politiska rörelser som använder sig av det här begreppet. Och det finns ganska lite just nu. I min forskning så tittar jag just nu på fackförbundspressen under 1900-talet. Jag tittar på litteraturen eftersom jag är litteraturforskare. Och där kan jag se hur
medlemmar i fackförbund tilltalas som arbetare om man diskuterar problemet i termer av klass. Det gör ju att de här människorna som ingår i fackföreningarna kommer att agera och tänka politiskt på ett visst sätt. I dagens fackförbundstidningar så finns inte det. Där tilltalas man som individ. Fackförbundet blir någon slags försäkringsbolag för individen om man hamnar i trubbel med chefen. Så då kan man se hur pratet om klass i olika sammanhang kan få resultat i att man organiserar sig på andra sätt än förr. Det där är väldigt intressant, för jag menar, vi började med att säga att klyftorna har ökat, men det är någonting i samhället, eller i samtalet, som har gått förlorat. Var i litteraturen idag finns arbetarberättelserna då? De finns på flera nivåer, skulle jag säga. Det intressanta med Sverige är att vi har storsäljande böcker som hyllas av kritiker och läsare som diskuterar klass på ett kvalificerat sätt. Susanna Alakoskis romaner, Åsa Linderborg, Jenny Wrangborgs dikter, Patrik Lundbergs roman inte minst som kom nyligen och handlar om Fjärilsvingen, ja. Som handlar om hans relation till sin mamma egentligen och klassamhället i södra Sverige i modern tid. Men vi har också en lite mer underground-inriktad litteratur. Det finns föreningar där skrivande arbetare sluter sig samman och skapar litteratur. Föreningen Arbetarskrivare är det mest kända exemplet. Och det gör Sverige unikt, att vi har ett så starkt litterärt arv på klassområdet. Både i den uppburna litteraturen och i amatörskrivandet. Och till den sista delen kan man också lägga att fackförbundet Kommunal, som är Sveriges största, faktiskt ordnar skrivartävlingar för sina medlemmar. Där de skriver om sina yrkeserfarenheter. Och det här ges ut i bokform. Och det tror jag är ett sätt att bearbeta sina erfarenheter av klass på ett mycket, mycket intressant sätt. Som nog är mycket viktigare än olika politiska kampanjer och det som think tanks och andra kan komma på. Men ser vi redan nu har vi levt med coronapandemin i ett års tid. Ser vi att det kommer nya berättelser sprungna ur den här situationen? Det gör vi. Det finns till exempel en satsning i region Gävleborg. Där man har avsatt medel så att författare kan skriva om det som händer om pandemin. Och bland de här författarna finns flera väldigt kända och duktiga arbetarförfattare. Bland Olof Andersson, Helen Rådberg, Carola Ankarborg med flera. Karin Nilsson inte minst. En del av det är redan publicerat så det kan man läsa på Region Gävleborgs hemsida. Och annat kommer säkert att dyka upp i diktsamlingar och romaner framöver. Inte bara Gävleborg kanske. Tapp gjorde vi. Nej, jag vill bara utvidga den här klassbegreppet. Säga att mycket av arbetarklass och underklass idag är ju framförallt unga författare med egna erfarenheter av utanförskap, att vara uppväxta i områden som inte blir sedda och så vidare. Där har vi en hel flora av litteratur som jag skulle vilja beteckna som arbetarlitteratur, fast det är kanske inte det du räknar in. Jo då, det kan jag mycket väl räkna in. Och det intressanta skillnaden mellan Sverige och andra länder är att här är det helt, det är ganska vanligt att författare har arbetarklassbakgrund och erfarenhet av arbete. I Tyskland kom det ut en bok nyligen som handlar om ett bostadsområde i Östberlin. Det är skrivet av en dam som arbetar som fotvårdare. Och det var sensation att en fotvårdare skriver en roman. I Sverige är det tack gode gud inte så. Vilket visar att det trots allt finns ett vissa jämlikhetsideal i det här landet som saknas på andra ställen. Men det här är intressant, för det har ju bäring på dagens ämne också, där vi ska prata om corona och de ojämlika villkoren, att det finns berättelser som kanske inte kommer fram eller synliggörs tillräckligt. Vi ska diskutera lite grann hur coronapandemin har slagit och hur ojämlikt det faktiskt är. Om vi börjar med bostadsfrågan. Jag menar, vi har fått höra nu i månader att jobba hemifrån om ni kan, håll distans, var inte för nära andra människor. Men alla har ju inte de möjligheterna. Tack. Nej, så är det ju. Och vi är väl statistiskt sett så ungefär en tredjedel av arbetskraften jobbar hemifrån. Det är sådana som vi ungefär. Och det innebär att det blir en dubbel skillnad. För det är ju vi i medelskikten som också har det ganska bra förspänta hemma. Där hemmets betydelse har fått en fördjupning. Priserna på bostadsrätter och villor går upp. Folk utvidgar, folk renoverar, folk köper fritidshus som aldrig förr. Samtidigt så har vi då minst lika många som inte kan jobba hemifrån. Och det är också de som i sitt arbete är på ett vardagligt naturligt sätt exponerad av pandemin. Utsätts för smitta, ja. De jobbar inom servicesektor, inom vård, inom transport och så vidare. Så att det blir en dubbel orättvisa här
emellan. Vi som kan jobba hemifrån, vi rustar oss och vi hittar kanske helt nya spännande lösningar sömlöst mellan arbete och hem, medan andra inte kan göra detta. Och Margareta Remgård, du jobbar ju med ett projekt ute i Lindängen som du ska få berätta lite mer om. Men vad har du sett för exempel kring detta bostadsojämlikheten? Ja, det finns mycket som helst. Men om man knyter an till det Tappi och säger, så är det ju också så precis som han säger. Men det är också så att till exempel man har haft barnen hemma från skolan i trånga utrymmen, stora familjer. Det har varit barn som skulle åka med buss för att föräldrarna har inte råd eller möjlighet att köra bil till exempel. Och den oro som det medför har vi också sett mycket av. Så här är det där den delen, och sen är det isolationen också. Mm. Ensamheten och isolationen i att sitta i ett område, kanske inte kunna språket. Och inte ha kontakter. Nej, precis. Och om man pratar ekonomi kopplat till bostad, så är ju inte det heller speciellt rättvist då, där de som äger sin bostad har kunnat ansöka om amorteringsfria lån till exempel. Men tappar de som har extra bostadsbidrag, de har inte haft samma tur. Ja, det är som man höjer ögonbrynen. Vi har förlängt alla stöd till företag och till så, och det är ju fullständigt rimligt med tanke på att vi kanske till och med är på väg in på en tredje våg. Men de barnfamiljer som har det sämst ställt, för det vet vi, för de är prövade via bostadsbidraget. Mm. Där hade vi ett tillfällig förstärkning under 2020. Men det är det enda stödet som har tagit slut. Mm. Och det är ett väldigt viktigt politiskt icke-beslut. Och vad har diskussionen funnits kring det? Den har varit uppe i riksdagen, uppe i det. Och det finns inget stöd. Man säger bara att detta var en del av den politiska överenskommelsen som man slöt under förra våren, men som man inte har förnyat. Men det jag tycker att man måste ställa politiken till svars. Dels för att jag tycker att de här är de mest utsatta familjerna. Dels är det också där man kan förvänta sig att det här extra stödet kan verkligen för hjulen att rulla ekonomiskt, för hos dem vet vi att där kommer det ut konsumtion. Mm. Precis, jätteviktig fråga. Men om vi också ska vidga och prata om jobben, för jobben är grunden till allt och arbetslösheten ökar. Vilka är det som har förlorat jobben eller kommer att förlora jobben? Vad säger ni om det, panelen? Ja, det är ju naturligtvis de som redan från början hade väldigt osäkra anställningsvillkor. Sådana som går på vikariat och som går på timanställningar och så vidare. Det är ju de som har rykt först. Det är ju rent demografiskt så vet vi att det är ju unga människor som är på väg in att bli etablerade, och det är framförallt de som har varit i Sverige under relativt kort tid som inte har hunnit meritera sig och etablera sig så säkert. Så att där har vi ju rent befolkningsmässigt så är det ju två grupper som sticker ut väldigt tydligt. Det är ungdomar och invandrare. Och osäkra jobb så att säga, ja, de precis. Hänger löst. Ja. Skolan och undervisningen är ju också ett område, barnens situation. Margareta, hur påverkas olika barn av att... Ja, det är en ganska tydlig utveckling. I början av pandemin så var det många som behöll barnen hemma. Man tyckte det var olustigt och visste inte riktigt vad det här är för någonting, precis som vi alla andra tyckte. Så många barn blev hemma då. Och sen så har vi har bland annat jobbat med det. Jag kommer att berätta lite mer om det sen. Men alltså det är ju det som är nu. Det är att barnen kom tillbaka till skolan. Men skulle sen tillbaka till hemundervisning igen. Och många av föräldrarna känner att de inte kan ge det stöd de vill till barnen. Därför att man har inte den möjligheten helt enkelt att göra det. Och är väldigt oroliga nu att det här drabbar deras barns framtid. För man ska veta det, att det här med utbildning är väldigt angeläget för många. För det ser man liksom i nästa generation, ser man då att då kan det gå framåt för familjen. Och det här är en väldigt stor oro just nu. IT och teknik är också viktiga saker i pandemin. All information kommer digitalt. Vi ska kommunicera med varandra i digitala verktyg och ta till oss viktig information. Hur jämlikt är det?
Det säger sig självt att det inte är det. Jag vet bara min gamla mamma. Jag förstår inte hur det ska gå till att hon ska knappa in sig och boka tid för vaccination. Det funkar inte. Mm. Och sådana exempel har vi alla. Ja, det stod faktiskt någonting i tidningen häromdagen som jag också känner till. Och det är ju de som har kognitiva funktionsnedsättningar till exempel. Också äldre personer men även yngre. Och det har vi också sett ut när vi har jobbat att de har farit väldigt illa. Vi är ensamma, isolerade. Vi ska göra allting över nätet. Ganska mycket faktiskt när det gäller också egna bostaden för tiden när man ska ha kontakt med sina bostadsbolag och allt möjligt över nätet. Och det här klarar man inte av att hantera. Och samtidigt så är det då ett ska vi säga, mindre hjälp från samhället också. Så den här gruppen har drabbats väldigt av pandemin. Mm. Tandvården har ju stängt ner stora delar av sin verksamhet, i alla fall i tidigt skede under pandemin. Gunilla Klingberg, kan inte du ge oss en lägesbild av hur det ser ut just nu? I dagsläget just nu så är man igång igen, men under förra våren, precis när det här tog fart, så fick man stänga många mottagningar. Och det fick man göra därför att det var stor brist på skyddsmaterial. Vi stängde vår klinik, den är uppe och jobbar nu, så mina medarbetare är på plats. Jag själv är på plats 3 dagar i veckan minst på arbetet. Och medarbetarna och alla våra studenter är på plats för att man bedriver klinik. Mm. I början var det mycket oro kring smitta. Vi har lärt oss att vi har väldigt goda hygienrutiner och behärskar det här. Och det finns inga tecken på att tandvårdspersonal har smittats i så att säga, patientdelen eller att vi har smittat patienter. Däremot så ser vi att vi har smittat personalgrupper och det tror vi här från fikarummen och det som är utanför själva vårdsituationen när man tar av sig skyddsutrustning. Men i början fick vi lämna över. Vi lämnade över all vår skyddsutrustning till exempel till Region Skåne. Vi har fått tillbaka den sen när vi kunde börja jobba. Och det är klart, det får ju effekter då, att ni inte har kunnat jobba som vanligt. Vilka grupper är det som har fått stå tillbaka då? För det blir en slags vårdskuld. Under en period har alla grupper fått tillbaka. Tittar man på statistik från 2020 så ser man att antalet tandvårdsbesök i landet har minskat med 20%. Det är Försäkringskassans statistik. I Skåne är det mycket mer eftersom fixstängen är kraftigare. De grupper som har påverkats mest är de som har andra underliggande sjukdomar, äldre personer, eftersom de har till ett riskgrupp ur ett covid-perspektiv. De har vi bara tagit hand om när det har varit absolut nödvändigt, när man har haft akuta besvär och så. Och sen har barngruppen då, som är den som så att säga, jag arbetar med, den har fått stå tillbaka också, tyvärr. Och då pratar vi om barn som har problem med karies, som kanske skulle behöva operation och så vidare. Mm. Hur lång är väntetiden där idag? Idag, om man tittar på barn som har så stora vårdbehov så att de behöver sövas, så är vi uppe i ungefär 12 månaders kö. Och då är det prioriterade barn vi pratar med om, och det är framförallt förskolebarn med tandvärk. Alltså 12 månader kan ett barn med tandvärk få vänta på att få komma i vård. Alltså. Det låter alldeles förskräckligt. Mm. Hur kan man ha klassperspektiv på detta eller socioekonomiska perspektiv på den situationen du berättar om här? Alltså, vi vet ju att också tandhälsan har en stark koppling till flera olika socioekonomiska faktorer. Och de adderas ju på varandra i olika mönster. Men det finns ju också sådana faktorer som till exempel har med funktionsnedsättningar att göra. Så har man dessutom till exempel en kognitiv funktionsnedsättning så ökar risken för att man har komplex vårdproblematik, absolut. Så barn med allvarliga sjukdomar, barn med funktionsnedsättningar har råkat mer illa ut än andra barn under den här tiden skulle jag säga. Och då har vi ändå barnkonventionen som är lag i Sverige numera. Hur rimmar det med den? Jag tror inte att barnkonventionen riktigt har fått fäste därför pandemin kom emellan. Men nu har vi ju en lag som säger att man alltid ska beakta barnets bästa varje gång man fattar beslut som berör barn. Och det gör vi inte här. Nu har vi fått ställa in alla narkostider därför man behöver ha narkos och IVA-personal till andra grupper. Och då blir det påtagligt att inte tänderna kommer med, även om man nu senaste veckan har förstått att oj, här har vi ett akut problem, så man försöker hitta lösningar för en del av de här barnen som är värst utsatta här faktiskt. Men vi missar, och barnen missar också hälsokontroller på grund av det här. De kommer inte in och får inte de här delarna. Och det kan ju få effekter eftersom det här är det preventiva arbetet. Ja, alltså. Det är både det preventiva, men jag skulle säga också att vi måste komma ihåg att barn är växande individer. Och det händer väldigt mycket under barns uppväxt. Och även från tandvårdens sida så behöver vi in och titta
titta på vissa saker som är relaterat till vissa åldrar, vissa utvecklingsstadier, missar vi det så kan det få stora konsekvenser för hälsan på längre sikt. Ja, vad tänker du där? Jag tänker på tandutveckling, jag tänker på tänder som kommer fel, tänder som där det finns annan typ av sjuklighet kring. Också en sån sak som man kan tycka är simpelt, ett kariesangrepp. Det blir stort, det blir infektioner, det kan bli infektioner ner i ben. Det påverkar barn så att de kanske har svårt att äta. De sover inte, de mår inte bra. Då orkar man inte plugga hemma och så vidare. Så det får ganska stora konsekvenser. Det är integrerat i hela, hela hälsodelen för individen skulle jag säga. Mm. Och Margareta Remgård, du jobbar ju då med ett hälsofrämjande projekt i Lindängen, alltså att öka den goda hälsan. Lindängen är en stadsdel i Malmö och du jobbar i nära samverkan med de boende. Kan du berätta lite grann, vad går det här projektet ut på? Ja, det går ut på att bygga kapacitet i bostadsområdena tillsammans med medborgare och att man utgår ifrån deras behov. Och att vi som är samhällsaktörer, däribland akademin, stödjer det arbetet. Det är det. Och syftet är ju att göra någonting åt det som vi har sett. Alltså gapet i hälsa ökar i mellan befolkningsgrupper i Sverige. Och det är ganska fruktansvärt alltså, att vi har olika hälsoutfall. Beroende på var vi bor, var vi jobbar. Bland annat socioekonomiska skäl till det. Då. Mm. Projektet är till för att stödja medborgarna och utveckla bättre hälsa. Och det är två komponenter som är viktiga. Dels är det då hälsofrämjare från området, individer från området som stödjer befolkningen i olika verksamheter som gynnar hälsa. Och det andra är att det är ett samarbete mellan olika aktörer på bredden där alla samhällssektorer då stödjer det här arbetet tillsammans. Mm. Varför har ni valt just Lindängen som stadsdel att jobba med? Därför att Lindängen är en stadsdel då i Malmö som har en befolkning där den socioekonomiska delen av befolkningen som alltså har mindre resurser helt enkelt. Det finns en lite större barnfattigdom än i övriga Malmö. Och det är också så att det är en hel del migration till det området. Och det är ett sådant område som man kallar för socialt utsatt område. Nu gillar inte jag riktigt den här beteckningen ska jag säga. Men det är det som man bedömer då att det är ett problemområde så att säga. Sen finns det massor av resurser i det här området. För jag är lite grann så där att jag tycker att det blir en felaktig bild om man bara pekar på det som är fel. Va? Utan det som är också att det finns en mängd organisationer och människor och så som är väldigt drivande och vill förändra saker här. Och det är det arbetet som vi vill stödja. Det är det ni försöker hämta upp, ja precis. Men allt vi har pratat om här, bostad, jobb, utbildning, tandhälsa, hälsa i stort och så. Vilka effekter har du sett på Lindängen under coronapandemin? Har du några exempel, några berättelser? Alltså det som har varit viktigt är att det arbetet som jag kallar för kapacitetsbyggandet har pågått så pass länge. Så när coronapandemin kom så kunde det arbetet svängas om till att rikta sig mot de åtgärder som vi behövde under den situationen. Och det var framförallt de här hälsofrämjarna som jag benämner hälsofrämjare. Därför att det finns också i befolkningen lite, alltså man har inte tillit. Utifrån den utvecklingen som Tappi presenterar så har man mist tilliten till våra samhällsinstitutioner. Och vi behöver brobyggare som jobbar tillsammans med medborgarna och hjälper till med information och ser efter behoven som finns. Så det är en sån viktig sak och det kunde de göra. Så jag har till exempel en tjej här som jobbar mot barn och barnfamiljer. Hon har kontakt med 70-80 familjer nu via WhatsApp-funktion och via samtal och så. Och många av dem har dåligt med pengar. De klarar sig knappt. Va? Jag nämnde några saker här tidigare. Så det är en oerhört viktig funktion för att jobba med tillitsfrågorna i området. Och den här bristande tilliten, vad får den för betydelse här? Jag tänker för smittspridning, för kunskapsspridning. Vad tänker ni om det?
Den får en stor betydelse, för det handlar såklart om hur man uppfattar sig själv och i förhållande till sin närmsta omgivning. Så att tillit är ju på många olika nivåer. Det är både tillit till sin egen förmåga, som Margareta har varit inne på, men också i det nära, det man brukar benämna som grupptillit. Men sen har vi också samhällstilliten. Vågar vi lita på våra myndigheter och våra institutioner? Behandlar de oss lika och så vidare? Och här finns det ju många frågetecken. Och i synnerhet om man då ser att det finns en ojämlikhet i informationsspridning, tillgång till olika medier, språkbarriärer och så vidare. Så det är klart att det är extremt vitt. Det här är liksom mikro... I det stora samhällspusslet så är det här enormt viktiga saker för att binda samman oss mellan olika grupper. I forskningen brukar vi prata om bridging, om bonding. Vi bondar inom vår egen grupp och där stärker vi liksom de relationerna. Men minst lika viktigt är ju bridging. Man bygger broar mellan olika grupper och så vidare. Och det är här man kan säga att vi har haft en utveckling under ganska lång tid där vi lever och bor och umgås med människor som liknar oss själva väldigt mycket, till priset av att vi skapar avstånd mellan vi och dem, mellan olika grupper. Så här är ett samhällsbygge som måste både hänga samman i den lilla gruppen men också i det stora hela. Men jag tänker Magnus Nilsson här, den här ojämlikheten, eller att inte bli sedd och inte heller känna tillhörighet, det betyder ju någonting. Och det berättade intressant för mig om Patriks bok Fjärilsvägen. Att den hade gjort större skillnad, tyckte du, än Uppdrag granskning. Vad menar du där? Jag tror att litteraturen har en förmåga att beröra människor betydligt djupare än vad ett nyhetsinslag gör eller vad ett politiskt program kan göra. Jag tror att människor som känner igen sig i Patriks berättelse, de kan uppleva att de inte är ensamma om sina problem. De kan också få ord satta på egna erfarenheter, ord som de kanske inte har tillgång till själva. Och jag tror att när vi berörs känslomässigt så går vi förbi det här att bara känna till och veta. Då får vi kunskap på riktigt. När alla vet att inkomstklyftorna och förmögenhetsklyftorna i Sverige ökar och har ökat länge. Men att förstå det på allvar, det kan innebära att man konfronteras med människor som kan vara ganska tragiska. Så det tror jag. Jag tror också att det här med individualisering och människors förtroende för olika saker, klass är också någonting där man kan ha en gemenskap och förtroende. Jag såg på TV en film från en valkampanj på 70-talet. Då pratade Olof Palme på Malmö stadion och stadion fylldes. Människor kom dit för att lyssna på honom. För att, tror jag, man upplevde honom som ledare för arbetarrörelsen och såg sig själv som del i den rörelsen. På det sättet hade människor på den tiden ett förtroende för samhället, inte bara som individer och medborgare, utan som delaktiga i en samhällsförändrande rörelse. Och det tror jag är någonting som har gått förlorat när vi har fokuserat mer på det individuella och på det personliga projektet i livet snarare än på solidariska försök att göra samhället bättre. Så även där tror jag att klassbegreppets försvinnande har försvagat samhället. Gunilla Klingberg, du tänker också på hur utanförskapet påverkar. Jag tänker på en sak som jag tror utifrån en vårdpraktik är väldigt tydligt när vi pratar om de här grupperna till exempel. Det är ju att vi är ju upplärda i en kontext där vi hela tiden ska sträva efter ett samtycke och ett informerat samtycke när vi arbetar med patienter. Vi presenterar olika möjligheter, vad tycker du, vad tycker jag och så vidare. Och många personer som kommer ifrån andra kulturer tycker att det är väldigt besvärligt. Att det signalerar att vi inte har kunskap, att inte vi är auktoritära. Utan man är van vid att, så att säga, doktorn vet bäst, för att använda ett begrepp. Och där har vi också en kultursvårighet. Jag tror just när vi pratar om pandemi, när vi kommer sen och ska börja prata om ska man vaccinera sig, ska man inte vaccinera sig, så inte jag säker på att vi har de kommunikationskanalerna riktigt uppklarade för oss. För jag tror man kanske måste ta, det är inte säkert att alla vill inte ha de här långa diskussionerna och debatterna och vad tycker du, utan de vill att någon säger att nu är det här som gäller. Mm. Och där har vi svårt att hantera det, för vi är inte upplärda på det sättet när vi jobbar i alltså att individualisera utifrån olika kontext.
Jag tänker där, Margareta Remgård, att där sitter ni på en del nycklar. Ja, eftersom ni jobbar så nära. Det här har ju varit en del av den diskursen. Du har ju helt rätt i det. Och det här diskursen då, där jag pratar om de här personerna som är då brobyggare. Det är de som för de här diskussionerna. Jag pratar om via WhatsApp och via telefon och också i mindre grupper tidigare i pandemin. Och det är väldigt, det är en väldigt väsentlig del att man får, att man har det. För att det, man går inte till hälso- och sjukvården. Man får inte kontakt alltid med hälso- och sjukvården heller. Vi har flera sådana exempel. Så här behövs det någonting nytt. Mm. Ja. Sitter ni på några lösningar, några intressanta nya vägar? Ja, vi har ju prövat den här modellen nu där vi har haft de människor från området som är anställda för att jobba med de här frågorna och som gör det då i en grupp av aktörer som de då i sin tur får stöd av. Och visst, jag tror att det har visat sig att det har varit en väldigt bra lösning. Framkomlig väg, ja. Man kan ju tycka då när man hör er berätta om hur det faktiskt är, att hur ojämlikt detta är, att man borde ha gjort en socioekonomisk analys kring hanteringen av coronapandemin och hur det faktiskt påverkar olika grupper i samhället. Är det så? Ja, det är gjort sådana också. Det finns ju ett antal ganska tidiga studier nu, framförallt från den första vågen som var under våren och sommaren, och den visar på att pandemin slår ju inte jämnt av i befolkningen. Det är inte en tillfällighet att Järvafältet till exempel var mest drabbad. Och som just kopplas till den här dubbla utsattheten som vi var inne på tidigare. Både att man har jobb där man blir exponerad, men också i hemmet där man inte kan värja sig. Barn har inte egna rum och trångboddheten gör så att infektionsrisker och så vidare ökar. Ja, så att kunskapen finns, det förstår jag. Men har man anlagt mot eld? Jag menar strategerna, de som jobbar med hanteringen? Nej, det tycker jag inte. Utan Folkhälsomyndigheter och andra är väldigt försiktiga med de här frågorna. Därför att det luktar politik och man skulle kunna tänka sig att till exempel i vaccinationsprogram att man skulle kanske dra lärdom av detta och prioritera kanske mer utsatta grupper och så vidare. Men det är ju alldeles för politiska känsliga frågor. Utan flera länder har gjort detta, men Sverige har valt att inte göra det. Men Sverige har valt att inte göra det. Men det beror på den typen av konflikträsla och konsensus som finns. Utan jag tror att ålder är väl så långt man vågar komma ungefär. Att man tar det i... Ja, vad säger ni andra om detta? Nej, men jag tänker att det finns ju väldigt mycket kunskap när vi tittar på de som har då drabbats och som har hamnat på intensivvård och som har hamnat på sjukhus och så vidare. Och då ser man ju att ålder är ju den absolut mest riskbetingande faktorn i så detta. Så att det vore ju... Sen kan ju åldern finns ju alla klasser om vi vill. Och det är klart att den stora skulden och den stora problematiken som jag tror vi får bära med oss till eftervärlden, det är ju vad hände på våra boenden. Mm. Vad hände bland våra äldre och så vidare som har fått betala ett oerhört högt pris både i form av sjukdom men också i form av att de har blivit isolerade. Mm. Och det är liksom en av de här skamfrågorna som vi får bära med oss och som vi måste dra lärdom av när det gäller pandemin, tänker jag. Men vi så ser att ju ålder också, vill jag nog säga att den kan vi stå för. Absolut, men vi ser ju också i rapport om dödligheten som CES, Centrum för epidemiologi, det är det svåra ordet, och samhällsmedicin har tagit fram. Precis. Som visar väldigt tydligt att det är starka kopplingar mellan inkomst och dödlighet. Det är väldigt tydligt. Det är liksom väldigt det är odiskutabelt att det är så. Mm. Fördelen med begreppet klass är att det kan appliceras på stora och komplexa fenomen och föra samman saker. Vi är ju ganska specialiserade. Vi har bostadsforskare som forskar om bostäder och så har vi litteraturforskare som forskar om litteratur och olika aspekter av det som sker i samhället. Men med hjälp av begreppet klass som är så mångfacetterat, som griper in i så många verksamheter, så kan vi också skapa tvärvetenskapliga samarbeten och djupare förståelser av komplexa fenomen. Det är inte ett begrepp som skiljer åt, utan ett begrepp som faktiskt förenar olika saker.
Ja, vi ska inte debattera klassbegrepp. Alltså, jag är absolut för klassbegreppet och klassanalys och så vidare. Men det krävs en specifikation, en uppdatering av våra klassanalyser. För de klassanalyser som vi oftast har hållit oss med, de är ju anodatsumal. De håller inte längre. Det är utan tvekan så. Ja. Och det intressanta är att vi går omkring med väldigt gammaldags föreställning av vad klass är. Om man säger arbetarklass tänker de flesta på en vit man i blåställ som jobbar på någon fabrik. Trots att en typisk arbetare idag kan vara invandrad. Kvinnorna är i majoritet inom LO-kollektivet idag och så vidare och så vidare. Och där har faktiskt skönlitteraturen varit oerhört mycket bättre på att uppdatera vår förståelse av klass är. Eftersom det har satsats så lite inom akademin på klassforskning så har begreppen stagnerat. Det har inte uppdaterats. Så jag vill höra att författarna ligger steget före forskarna där och där bör vi lära oss någonting. Det är intressant. Tror ni att det här året med pandemin också blir en slags lins att titta igenom för att få syn på klasskillnader i vårt samhälle? Det kan gå åt vilket håll som helst. En optimistisk tolkning är ju att pandemin har fått många av oss att inse att vi bara är en människa. Men ska man då förstå det, och i synnerhet i förhållande till vaccination nu, så bör vi ju alla reagera när det gäller att de rika länderna roffar åt sig vaccination. Jag skulle säga, är det snarare så att vi alla sitter i samma båt på något Exakt, sätt? Exakt, det är precis. Och förhoppningsvis så lär oss den här typen av universella pandemin och att det spelar ingen roll högt och lågt, fattig och rik och från var vi kommer. Vi är bara en människa. Och det kan förhoppningsvis skapa nya typer av samarbeten, regleringar på internationell nivå och så vidare. Men det är en lång väg dit. Det andra scenariet är naturligtvis mycket mörkare. Där vi bygger barriärer och stängsler som vi har sett i Europa de sista 5-10 åren. Jag tänker på det sociala kontraktet någonstans och solidariteten med varandra. Hur tror ni att det kommer påverkas av att vi har stora skillnader och vi pratar inte riktigt om dem? Nej, alltså det är en allvarlig fråga som måste upp på bordet ordentligt. Och det gäller ju globalt inte minst. Om vi går till hälsa så är det ju också så att pandemin har gjort att ohälsan ökar bland många andra sjukdomar, infektionssjukdomar och annat i tredje världen. Där vi ser en våldsam ökning som är svår att liksom återhämta. Så här som krävs, också är en effekt av coronan. Som är en effekt av coronan, fast det inte direkt är corona, om jag säger så. Så den här debatten måste, jag har själv efterfrågat den länge nu. Jag tycker att det är för lite vi pratar om detta. Så att någon slags diskussion när vi har kommit igenom den värsta krisen, de här frågorna måste upp och belysas mycket mer. Vad säger ni? Jag tänker säga att jag tror att vi måste ju samla på oss fakta och data och vad som har hänt under den här perioden för att göra den här analysen någon gång när vi är igenom och lär oss av det då. För jag tror vi behöver ha väldigt mycket fakta på bordet. Idag så har vi känningar och vi tror och så vidare. Ett exempel på något som vi tror, som vi kanske vet men inte kan belägga. Det är till exempel att andelen barn eller antalet barn som anmäls till socialtjänsten för att det finns en oro om att de får illa. Det är ett lagkrav som ligger på alla som arbetar med barn. Där tror man att antalet anmälningar har gått ner, men man har inte kunnat belägga det för man får inte statistik på det för att socialtjänstlagen är utformad på det sättet. Men man vet att det är i det här att man är hemma så vet man att det förekommer mer våld i nära relationer. Det är barn som finns med i miljöerna, barnen kommer inte till välfärdsinstitutionerna, de är inte i skolan och så vidare. Och så säger man att ja, vi tror att anmälningarna går ner, men vi kan inte belägga det. Och det är så den typen av fakta måste vi ha för att också kunna analysera i efterhand, tänker jag. Jag vet inte om Magnus vill komma in först. Nej, varsågod. Jag tänker på att den här underliggande så att säga, pendeln i tidsandan mellan det individuella och det kollektiva. Jag tror att vi redan innan pandemin så såg vi att vi hade kommit
pennan hade slagit väldigt hårt åt individuella. Vi hade haft drygt 30 år av så att säga, individualism som hade slagit igenom, och i synnerhet i så här marknadsrelaterade förtecken. Och där såg man oftast på internationell nivå att redan under 2010-talet att de stora internationella aktörerna börjar återigen fråga efter överenskommelser, gemensamma regleringar och så vidare. Alltså då tänker jag på Världsbanken och IMF och så vidare. Så jag tror att en positiv tolkning är ju att pandemin påskyndar den typen av så att säga politiska lösningar som innebär att vi motar tillbaka stängselpolitiken, motar tillbaka liksom de här barriärerna kring den lilla gruppen och hittar lösningar i ytterst. Ser ni att det här till och med kan bli någon slags hävstång till att testa nya lösningar för att komma åt orättvisor? Jag tänker till exempel på diskussioner om medborgarlön och annat för att höja lägstanivån. Medborgarlön provas i en lång rad av länder, oftast ganska begränsat för olika grupper, men det är absolut en idé som bär med sig in i vårt århundrade. Jag tror att vi kommer att se många sådana grundläggande sociala innovationer kring just människans, den enskilda människans ställning i samhället, att där kommer vi förändra framöver. Sen blir det inte medborgarlön så som vi har debatterat, utan det kommer ske säkerligen på andra sätt. Men snart har vi inte pengar längre. Mm. Vad har vi då? Och allt det digitala samhället och så vidare. Så att vi får nog tänka liksom väldigt mycket nytt. Och jag tror att vi är många som i det här läget både har existentiella funderingar och funderar mycket på men framtiden och hur vi ska få allting att hålla ihop. Jag skulle vilja fråga er, om ni fick önska, hur skulle ni vilja då att debatten fördes kring corona, hälsa och klass? Vilka frågor är det som måste upp på bordet? Vad finns det att lära här? Jag börjar med dig, Margareta. Ja, vi måste ju också titta på de goda exemplen. Och där vi faktiskt har lyckats med någonting. Vad skulle du vilja nämna där? Ja, jag tycker ju att vi har lyckats med någonting ute i Lindängen, eller de som har arbetat med det här under corona. Vi ser ju att vi har ju mätt hälsan också i de grupperna. Och där det har, alltså, just den här organiseringen och det här sättet att arbeta tillsammans också över sektorsgränserna tror jag är väldigt viktigt. Mm. Lyfta de goda exemplen, lära av det som funkar. Mm. Magnus Nilsson, hur skulle du vilja att diskussionen fördes? Jag hoppas ju att det faktum att vi nu har sett konsekvenserna av ojämlikhet tas på allvar. Och att politiken kanske inriktas mot att skapa ett mer jämlikt samhälle som håller samman bättre. För de människor som känner sig orättvist behandlade eller som känner sig inte sedda av politiken, de kan ju ställa till med mest fruktansvärda saker. Det har vi sett genom historien. Och inte bara historiskt utan även i nutid. Sverige är ett ojämlikt samhälle i vissa avseenden. Det är mycket mer jämlikt än många, många andra. Men vi ska inte tro att vi är immuna mot den här typen av uppror och så vidare som jag sett exempelvis i USA. Mm. Gunilla Klingberg, hur går tankarna hos dig? Jag är rädd att vi innan den här pandemin är över, att vi hamnar i ett allt för polariserat debattklimat. Det tror inte jag hjälper oss, utan jag tror att man ska ha en kritisk analys under tiden, men undvika det polariserade för att det är till skada. Jag tror att vi ska göra ordentliga utvärderingar när vi är igenom. Vi måste göra det vi är skyldiga. Och där skulle jag vilja koppla in universitetets betydelse, för det här är otroligt viktigt att det görs god kvalitet i forskning kring de här frågorna. Att det inte bara blir ett tyckande eller att man liksom tabellerar någonting, utan det måste in i kritiska frågeställningar och analyser i det här. Mm. Då kan vi använda någonting som har bärighet även utanför pandemin, tror jag. För du har helt rätt i att tonläget är väldigt högt och det blir mycket tyckande. Mm. Så att kunskap om hur det faktiskt är otroligt viktigt. Och tolerans. I samhället. Ja. Tapios Halonen, hur skulle du vilja att diskussionen fördes? Jag tror att pandemin har öppnat upp luckorna. Reformutrymme finns. Om bara det finns en enighet runt de här frågorna. Det tycker jag är så att säga, finns en väldigt tydlig
sens moral. Vi har satsat nu ett antal hundratals miljarder i olika typer av stöd. Och det har vi råd med. Vi är ett väldigt rikt land. Jag tror att när pandemin är över så ska vi fundera på vilket sätt vi kan använda de resurserna till att framförallt förebygga och minska den typen av, så att säga, skillnader som är för barn och unga och för andra. Då tror jag att detta är liksom en positiv samhällsbyggande kraft. Men det baseras också på att en föreställning om att demokratin måste utvecklas. Vi kan inte bara hålla oss med den gamla 1900-talsdemokratin. Demokratin är skör och vi kanske också kommer att stå inför framtida pandemier. Så att vi gör rätt i att lära oss av denna och titta noggrant på hur det har gått till och vilka som har drabbats. Detta får avsluta bildningsbaren för idag där vi har pratat om klass, hälsa och pandemi. Jag vill tacka mina gäster så mycket, Tapio Salonen, Margareta Remgård, Magnus Nilsson och Gunilla Klingberg. Tack för att ni har varit med och tack till dig som har tittat på oss. Ha det gott.